Jag ska nu avrunda följande tal genom att betrakta trean som en avrundningssiffra. Och då har jag trean här. Och då tittar jag på siffran till höger om trean och ser att det är en fyra. Som betyder att den här trean ska behållas. Så det här är ungefär lika med 53.